Välkommen till Bergsåker TV. Jag och Börje sitter och går igenom V86-genomgången här på onsdag. Och ser väl spännande ut på förhand. Jag sa det innan vi drog igång här att det är ju, vad är det, Sveriges bästa tipsgenomgång i form av vinnare vi levererar på den här inspelningen. Ja, vad tycker du? Vi ska väl inte ta i alldeles så mycket, men har vi suttit rätt så bra i alla fall med Ola Alséns och tips på, i Montierloppet där. Sen hade vi ju senast, skiftade vi ju då, vi hade en struken häst där, så Linda slängde ju in Bröderna Perssons där som vann på V5 till hyggligt odds. Så att vi gör vårt bästa, sen bra research som man säger så, tränarna är hyggliga och ställer upp och ringer tillbaks till en sån som Hanna Forslin. Ringer jag henne och inte får tag i henne, ja, klockrent ringer hon tillbaks. Mm. Och det är många andra som gör, absolut. Man måste ju samtidigt förstå att de har ju inte tid att sitta och prata telefon till 15-20 som ringer om tips. Nej, men man får försöka få fram det man vill ha. Ja, verkligen. Vi har ju en V86 att gå igenom och vi har ju några lopp innan. Jag tänkte att vi går igenom dem också. Men innan vi hoppar in på loppen så har vi ju årets häst som har blivit utnämnd i år på Bergsåker. Vem blev det och vad säger du om hästen? Ja, oddset var väl 1,00. Ja. Det blev Great Skills då. Och jag tänkte slita kvar här från onsdag kväll till lördag. Vi har ju prisutdelningen här. Och jag hoppas att det blir en trevlig kväll och det är många andra som ska hyllas också. Månadens häst, Travakademin har ju utsett det här sedan långt, ända tillbaka till 68-69 hade vi ju då. Men nu är det ju otroligt hög klass på att få Great Skills och Daniel Weirsten. Det är ju två profiler på topp på Sverigekartan om man får säga så. Verkligen, verkligen. Superkul. Vi hoppar in och vi kör väl mycket fokus på V86 eftersom det är största spelet då för oss. Men om vi ska säga någonting om loppen innan, om vi börjar med första då, ett tvååringsfinal med 150 000 i första pris, inte fy skam. Nej, definitivt inte, och här kanske en framtida stjärna dyker upp. Number 21 där, den hade de varit in på banan och gått ett jättefint jobb. De gick Global Fearless och Number 21 1 och 2 och de körde 20 och Oskar Florhed trodde att Number 21 skulle ha en mycket bra chans i det där loppet. Härligt. Tycker jag om det där, ja. Och se de här tvååringarna som kommer ut tidigt. Även om man är rädd om dem såklart. Men det är kul att se dem och se vad det skulle kunna bli framöver. Absolut. Det är ju, man blir ju mest imponerad tycker jag. Kanske inte fort de svänger, men vad präglad de är. Sköter sig. Det är ju sällan det händer någonting sensationellt då, att de busar på. Så att, jag tycker det är otroligt fint jag också. Häftigt. Vi går in på andra loppet. Och här var det lite svårare att bena ut en solklar vinnare för dig, va? Ja, det känns så. Jag fyllde på V5-man med hela 6 hästar. 1, 2, 4, 5, 6 och 9. Slänger med cirkonklipp dem nu med Daniel Weirsten som kusk. Som en liten rysare. Vann ju lopp för någon månad sedan här och var riktigt, riktigt bra. Då från ledningen. Nu är det ju ett iskallt läge. Men jag tycker att det ska kunna vara en liten fides. Borta länge har ju nummer 1 Bättre god Tsumi varit efter en sommar som var med små problem, berättar ju Marcus Bilström. Nu har han varit in och gått banjobb och ja, snabb ut och bra läge. Han varnar väldigt för den utav de här jag har tagit med, så är det den jag lyfter fram då. Däremot nummer 2 Lance Sandstroms Amazing har varit lite strulig tyckte Marcus, att låg lite lågt med den. My Vacation, kort startgalopp senast, det ser ut som den har gått bra båda gångerna, men det gäller ju att komma till från start. Han hoppas ju att den kunde öppna, tyckte över Lars. Där skulle väl chansen bli mycket bättre om den gjorde det. Vi går in på tredje loppet och lite lättare här då kanske, lite kallblod som... Ja, jag dristar mig till att spika nummer 1 vid Järven. Henrik Kile är ju son till en trolltränare på Biri. Geir Kile och går ju på vången och den här Vyjärven var riktigt fin senast i Bollnäs där. Vi tar och tittar på avslutningen av loppet, men han var inte alls med från start, så lite problem kan det bli, men upploppen ner här sitter han ju och bara åker utvändigt och det gick väl i alla fall någon 25,5 enligt travfaktan sista 500 och då tror jag om han har den farten i benen. Kan väl nämna någonting om jag såg något V64 en kväll från Färjestad och var 4 Gylden Götten Stön med och visade sig vara en riktig rodeo häst. Han reste och for 2 gånger men Wilhelm Ekberg klarade sig bra. Men de strök ju hästen naturligtvis. Det är ju säkert fart i den. Den hade gått bra
starten före och en ny regi hos Jörgen Westholm. Se upp för den om ni garderar definitivt. Pilsens båda hästar tyckte väl Marcus inte skulle kunna klara av slå Vyjär, men han hade varit nere där och sett den. Så att okay, vi skyller på honom om han förlorar. Marcus alltså. Ja, jajamän. Det är bra. Vi går in på fjärde avdelningen och V5:s tredje. Och där också lite svårt att hitta en solklar vinnare. Men jag tyckte att du hade hittat en riktig rysare och ett otroligt intryck. Vi satt och kollade igenom klippen här innan i nummer 6, Queen Antoma, säger man va? Ja, precis. Queen Antoma. Men jag målar på ordentligt här också med 1, Santa Simers, 2, Gigi Snowstorm och 3, Evelyn Love, 4, Star of Roisway och 5, Soda Square. Soda Square gick ett banjobb bortom fullväg på bra sätt. Definitivt ett bud, tyckte Marcus. Och så har vi den här Queen Antoma då, som vi tog titta på loppet från Gävle senast. Han hamnar allra sist där, har ju en liten gul revär uppe på dressen sin. Och det går fort fram i täten. Men om hon har varit fullt körbar som jag upplevde. Jag tyckte hon sprang in åt den 175 kvar. Och sen gick hon ju fort över mål och hinner fram och bli tvåa, som var en mäktig prestation. Är hon rätt på det här och han kan sitta som senast, så är jag inte överraskad om de får se den här som går först över mål. Nej, men och får ju också gå i fjärde spår in på upploppet och en bit in på sista sväng. Så det är inte alltid man behöver göra det och ändå vara fram tvåa. Så att hade det varit tredje spår eller liknande, så hade du kunnat, då hade du ju vunnit förmodligen. Jajamän. Här tog jag alla hästar då, 1, 2, 3, 4, 5, 6 och 7. Däremot skulle då nummer 8, Hippie Island, eventuellt inte tävla. Men det får väl ni kolla. I så fall tar man väl alla, man tar inte bort en häst. Nej. Härligt. V5:ans fjärde avdelning och femte loppet. Här ytterligare en spik i form av nummer 8, Olli Håleryd. Ja, jag tycker man måste bli helt fantastiskt. Vilken utveckling på hästen. Duktig tränare och allting. Så att hon fick ju stryk på sista 200 meterna av en som har knallform och mycket hårdare häst. Så att, men jag tycker att det är en bra spik. Reserverna för mig blir 5, Jasmorfan och nummer 4, Westwind. Jasmorfan satt fast näst senast och senast också på Gävle. Fick aldrig bruka sin speed. Det var faktiskt Lars lite optimistiskt. Om hon skulle eventuellt nå ledningen, då var det riktigt intressant. Exklusiva list nummer 3 har gått ett 17,5 jobb inne på banan i Östersund. Eller ja, Per håller ju var till där. Och han var lite mer inne på att köra felfritt och ge något snällt lopp. Det blir lite galopper på slutet. Så att, spikbolle håller ju nummer 8. Jajamän. Då kliver vi in på V86:ans första avdelning. Och om man börjar och tittar på det, så lite svårt att hitta en solklar vinnare här också. Ja, det är ju sista V5, så min V5 blev ju nu blir jag 360 rader och med 2 spikar då. Och här har jag tagit allihop utan jag dristar mig till då att lämna ute nummer 11 High Flyer VS och nummer 5 Dalens Elvis. Det blev 10 hästar i sista. Ska jag lyfta fram några så tycker jag väl att det var Iglesias D som kan vara lite intressant. Jag tycker den var riktigt, riktigt fin när den var den senaste. Felade till från start lite kort och tappade väl, men sen brände hon ju upp till dödens på Lisa Gilliam och satt ju bara och bestämde. Ja, det var riktigt imponerande. Det var ju med anmäld en gång före och fick stryka för grund av oväder och på vägen upp. Och, ja, nu har han fått ett lopp i sig och då tror han blir intressant. Annars är det väl 3 år men han var väldigt försiktig på det Linderotov därför att han 2-6, 3-åring. Jag vill inte sätta mig och köra stenhårt för ledningen och så, utan köra till slut. Men han tyckte definitivt i alla fall att hästen skulle sträckas. Inte något. Det tyckte också Marcus Pilsen på nummer 12, Everloving då, som har varit nästan i princip oberörd efter segrar i loppen nummer 2 senaste. Så ja, det är ett öppet lopp. Jag törs inte spika vår roll för att det har ju varit en start här på Bergsåker. Den var en lite mänsklig, det var näst senast. Så att man kan inte begära att 3-åringar bara rusar rätt upp och slå äldre hästar. Det är lite tufft och jag tycker Per är förnuftig och väldigt duktig. Ja, låter sunt tycker jag. Ja. Det är en sån här häst som man kommer vilja följa och flagga varje lopp. Han går nästan 3-åring som ser otroligt fin ut tycker jag i loppen när man har fått vara här och kolla. Så att, det är kul att se. Vi går vidare till V86-3 och där har vi en till spik va? Ja, vi spikar nummer 2 mål tycker jag. Men jag har liksom tyckt att han har varit lite
trubbig lite grann. Man har ju väldigt höga krav på en häst som har tjänat 4,3 miljoner. Så att man ska ju inte prata om att de är dålig. Men det har ju definitivt inte varit. Men det har inte stämt riktigt. Nej. Inte senast heller. Då var han på väg och så ställde mot ledningen. Ställde på rommen där och galopperade. Var ju bilderna på avslutningen här. Det var Nikolaj sitter i ledningen och Rickard ligger bak lite tillbakalutad i ledningen. Och då går han ju enormt fort på upploppet. Definitivt, ja det kändes som att nu är han på riktigt på gång uppåt. Det är ju ett lite enklare gäng och Teknojärven har ju helt fel distans. Han i speedkörningen där så galopperar han ju någonstans 150 kvar. Men samtidigt så han ju Jimmy rätta till honom och få en hygglig slant med sig i alla fall. Så att det är fel distans. Däremot Wolle Nikolaj är ingen lätt motståndare. Och även en som gick bra senast också. Det var Soldhöjdens drake. Men vi ska inte röra till det när det var spikar. Månlycke Ahl, för jag tror han körde spets den här gången. Ja, men om man vill ju att det ska lossna för Månlycke också. Ja, med tanke på hur han har sett ut tidigare år så vill man ju att det ska tillbaka såklart. Så att det är bara att hålla tummarna. Samtidigt som det är roligt att det kommer lite motståndare absolut också. Alltså, ja. Vi går in på femte avdelningen på V86 och V4:ans första avdelningar också. Och hur om vi börjar med att titta på vilka du har markerat här? Ja, jag tycker det är lite svårt att sära på dem. Jag tycker ni får bestämma. Men jag tycker ett par som jag vill prata om och visa. Jag tycker att One Chance More, där körde de 15,5 med ett jobb 2-1. Och den är en häst som kanske tävlar bra med skor och det är inga problem med det tyckte Marcus Bilström. Så att han var riktigt uppåt på den. Zeta Mustangen är ju en knallform. Det tycker jag är kanske den som om den skulle nå ledningen är en bra vinnare om den får bestämma som senast. Men Bluesbrother nummer 9 har ju utvecklats. Det var på Hagmyren då satt han sist. Olle Wejersten med de 700 kvar och han dit och vinna då i betydligt enklare konkurrens. Men senast också var han ju med i loppet som Perkins vann och absolut var det långt framme där om man får lucka. Om vi tittar på lopp här, Mats Ljuse är ju en av de här som jag beundrar väldigt som kusk därför att de kör lite efter hästen. Det är inte seger varje gång. Nej. Utan de här tidigare vi har visat här har han ju suttit på innerspår och suttit fast med lite sparade krafter och i samband med Magnus också. Jag som har fått vara med länge och ska ju vara jätteglad för de hårda regler vi har i Sverige för spödrivningen. Jag tycker det ser väldigt bra ut i loppen nu mer och speciellt de här unga att de inte tar efter det som var långt tillbaka när de var yngre. De som jag hade såg i lärningsloppen på 70-talet, då var det ju inte roligt. Nej. Det, jag brukar ju säga det, det är väl ungefär som man skulle få trapp på benen så springer man ju ingen fortare för det. Nej. Utan däremot ska det vara korrigering. Jaha, men det ser ju kontrollerat ut på de flesta nu som kör, så det är jättehärligt. Bluesbrother där var ju sången som satt fast med sparade krafter. Sen har vi en resenär ner till Solvalla fast vi kör hemma på Bergsåker. Ja, precis. Det får vi inte glömma. Vi går igenom Bergsåkers V86-lopp då. Men även på Solvalla i V86-6 så går ju nummer 9 Whispering Pines ut. Och är faktiskt med på chansvärderingen som du sa här också. Ja. Vad tror vi? Ja, det får han ett sånt där riktigt, riktigt snällt upp i bra tempo. Då tror jag att de får... Jag kan ju inte motståndarna någonting alls. Ja, så att... i det här skedet. Så att jag tror väl att det är bland de tre. Mm. Och det blir ju jättekul. Jag vet inte vilka som får åka med. Men det blir säkert ett glatt gäng som stöttar sin kompis. Det är ju, vi kan ju påminna, det är ju travbanegruppen här på Bergsåkers travskola som sköter resten. De är ju helt underbara och gör ju ett fantastiskt jobb, de som jobbar med dem. De är ju både vetgir och så kan det ju hända lite saker så att de har ju fått en väldigt stil på dem. Mm. Och dessutom ska man ju tacka också. Det var ju Hanna Olofsson som jag vet att min dotter Sara var lite inblandad där och Hanna skrev om den här och det var hennes, det är väl hennes pappa som har fött upp den. Så, ja, det är lite norrländskt över det hela och jag tror Hanna ska vara glad att Hanna ringde om den här. Verkligen. Härligt. Då hoppar vi in på den sista V86:an här på Bergsåker. Den avslutas ju på Solvalla. Vad säger vi om sista avdelningen här? Ja, det känns ju som man skulle behövt att en andel på den där 12 miljoners vinster för man får till så man har insatt pengarna. Men jag kan ju berätta lite grann om Money Smile. Den var ju väldigt Erik Adelsson och Per hade pratat efterloppet. Tössarna kvar där uppe vann ju på ett bra sätt den här ljusa kvällen där och det var väl ett läge som både kunde vara bra och dåligt men han kör med ungefär som man gör med den andra och
kör ett lopp till slut och vill ju ha en bra häst för framtiden. Annars är det väl, tycker jag, några hästar som jag vill nämna. Då är det väl faktiskt 8 Global All. Och det kan vi ta och titta på ifrån loppet senast hemma på Bergsåker. Det var ju ett lopp också som han kom ganska snällt på. Det körde ner invändigt med Global All. Eller på Solvalla var det, Natsljuse. Och sitter ju också med lite sparade krafter i tredje invändigt. Ja, kanske lite fritt, men går det 10-11 fart, då är det inte så lätt. Det är inte som att kasta ut en bil och lägga in en lägre växel och bara köra. Utan det är ju rätt att hålla rätt på benen och motståndarna också. Sen tror jag, sitter man fast hela loppet. Vi ser ju han gå ner invändigt direkt från start. Och då mattas man väl av lite hästen också, tänker jag. Så att, men det ser ju bra ut på den, absolut. Ja, men han tyckte väl i alla fall, Oskar Flored, att de var tidiga sträck, både Chitkatke nummer 7 och Åtta Glovål och Ål. Sen Money Smile, de tre i första hand för mig i alla fall. Jajamän, härligt. Vi har ju ett lopp utanför V86 som avslutar. Har du någonting på det loppet? Har du hunnit kolla på det? Ja, tittar väl igenom lite kallbordslopp här. Ja, det var väl, jag tyckte han imponerade lite grann. Cello och CG där, det är ju gänget som har Sargov där uppe på Dannero, i duktigt hästfolk, så, och därför så, jag tror väl att den sänker ytterligare, skulle jag tro, lönkarna på i 30 fart där fram, och då kanske den blir svårfångad. Härligt. Vad säger du, bästa spik? Är det Månlycke? Ja, vi kör på den, jag känner för det. Vi kan ju inte liksom ge er alla spikar, då sitter ju alla kvar mot rätt, och då blir det så lite utdelning för mig att börja. Så att, ja. Man får leta rätt på någon själv, tänker jag. Ja, jag brukar säga det, när det har gått 3 avdelningar på V75, då brukar man få slöv och sitta och titta i ishockey en period, så att det kommer tillbaka lite senare. Ja, så är det. Härligt, nästa tävlingsdag, tisdag nästa vecka, lunchtrav. Vi säger väl lycka till på spelet och på återseende.